Hej och välkommen till modul 4. Jag heter William Job och idag ska vi prata om transformationer och animationer. Och det är kapitel 11, om jag minns rätt, som tar upp detta i boken. Ja, kapitel 11. Då dyker vi igen. Animationer, ni hör ordet animation, misstänker jag att ni tänker på en tecknad film. Musse Pig och sånt. Cars och så vidare, om man tar Pixar och nyare. Och i grund och botten är det samma som vi kommer att göra här. Att det vi gör är att över tid så ändrar vi attribut för ett visst objekt. Och genom att göra det över tid så får du upplevelsen att objektet rör sig på något sätt. Den kan röra sig upp och ner, sidled, snurrar och så vidare. Och så kan du även ändra attribut som inte har om rörlighet, men det handlar om att ändra genomskinlighet, det vill säga opacitet i en bild eller ett objekt och så vidare. Och objektet som vi använder för att uppnå den här ändringen över tid i Silverlight kallas för en storyboard. Och storyboard är ett begrepp som används bland annat inom filmbranschen. Så där brukar man sätta upp en tidslinje där man berättar vad ska ske över tid. Och det är precis det vi kommer att göra med våra Silverlight-animationer. Att vi skapar en plan. Att först ska vi skapa en cirkel och den ska ha en viss färg och en viss opacitet eller någonting. Och så ska den röra sig i X-led eller Y-led eller någonting. Och så hittar vi på. Och så kanske vi har ett antal cirklar som studsar och har sig. I kombination med storyboard så har du själva animationen. Och då har vi tre huvudvarianter av animationer. Jag kommer att prata om en annan variant som heter keyframes sen. Men de tre huvudvarianterna är point animation, color animation och double animation. Och point animation, som namnet antyder, att du animerar en punkt, det vill säga en XY-punkt. Och får någonting att förflytta sig. Så att när du vill skapa en sån animation så är det en point-animation som du väljer. Och sen om du vill ändra färgen på något sätt, byta färg eller så vidare, så är det color-animation du väljer. Och sen om du vill ändra en attribut på ett objekt som är typen double, det vill säga en siffra, storlek till exempel, eller en vinkel eller något. Så är det double animation du väljer. Och då är det genom att välja animation och sen en storyboard som sköter tidsrymden där. Så skapar du en animation och sen när du kör den så får du den här upplevelsen att allting rör sig. Och att själva Silverlight-applikationen blir animerad. Ja, då ska vi titta på första exemplet här. Och då väljer jag att börja med point animation. Då byter jag till Visual Studio. Här har jag öppnat den. Jag använder lite olika layout-objekt. Det har ni redan stött på i den här kursen. Det är fullständigt valfritt. Men i det här fallet så har jag valt en stack panel. Som är huvudgrejen. Och i stack panel så har jag en textbox med lite meddelande där. Ställer in lite attribut som typsnitt och fontstorlek och så vidare. Och så har jag ett canvas med textboxen. Och då ser vi på canvaset att jag har även en canvas.sources. När du väljer olika layoutobjekt som canvas, grid, stack panel och så vidare. Så har du en del av det objektet som heter canvas.resources. Det vill säga resurser för just det objektet. Och det är där i du lägger din storyboard animation. Som jag har gjort där. Vi ser att jag har en storyboard här som heter Min Storyboard. Namn på objekt ger vi med x kolon name-attributen. Då får vi ett variabelnamn som du kan nå i koden och så vidare. Därigenom har vi vår point animation. Och allt det läggs i Canvas Resources. Och sen ser vi, om vi hoppar ner först, utanför Resources men i själva Canvas-objektet. Har vi en path som vi fyller med choklad, det vill säga chokladfärgen, chocolate. Det blir färgen på saken.
Och sen i path data så skapar vi en ellips. I det här fallet kommer det bli en cirkel eftersom den är jämn i x och y radius. Om det var ojämn så skulle vi en ellips. Och så har vi mittpunkten, center på den, 30-30. Och det är den vi kommer att animera eftersom det är en punkt vi vill animera och vi har valt point animation. Ja, och namnet på min cirkel heter xname min cirkel. Och så hoppar jag upp igen. I min storyboard har jag min animation. Och det är två viktiga buddies för din storyboard som du måste tänka på. Först måste du peka ut vilket objekt man ska animera och sen vilken attribut för det objektet man ska animera specifikt. Så animera inte bara ett objekt med en visst attribut på ett objekt. Och man kan hålla på med många attribut samtidigt om man skulle vilja. Men att peka ut objektet, då är det target name. Och det är min cirkel här. Och det motsvarar namnet du gav den här nere. Där. Och sen target property är center. Och den ska motsvara namnet på den property. Center där. Och det stämmer, det är en punkt 30-30. Och det är den vi ska animera. Så vi har pekat ut objektet och sen property. Och sen har vi lite mer duration. Hur länge ska animationen hålla på? Och sen, eftersom det är en punkt, från vilken punkt till vilken punkt? Och då hittar jag på lite. Då går den från 20 till 200. Eller från 20 200 till 400. Så den kan bara jobba sig nerifrån och uppåt. Nerifrån till vänster och uppåt till höger. Och så slänger jag även en repeat behavior. Hur ska den bete sig när den spelas upp? Ska den hålla på en gång, oändlighet och så vidare? Och jag har valt forever. Så då har vi klart vårt första exempel med en storyboard. Den ska ta 8 sekunder för punkten, cirkeln att förflytta sig från den här punkten till den. Och den är chokladfärgad. Och den ska fortsätta hålla på om och om. Och sen det sista är att, hoppas ni märker att man måste dra igång eller sätta igång detta. Och då väljer jag att canvas loaded, det vill säga när själva canvasen har laddats så ska vi anropa en funktion som heter canvas loaded. Och då går vi till vår CS-fil bakom. Och i canvas loaded, där ser vi min storyboard. Och den har en metod som heter begin. Så när canvas är laddad så hoppar den till storyboarden och så börjar den. Så. Då kör vi den. Den gröna pilen eller F5. Så tänker den. Dum-dum. Jag har två stycken där. Och där går den. Där är textboxen. Textblocken heter det. Första animationen med en cirkel. Och då ser vi att den rör sig uppåt till höger. Det blir lite hackigt eftersom jag spelar in min skärm här. Men annars brukar den flytta på rätt så bra. Spännande va? Och så har den egenskapen att hålla på forever. Oändligheten är. Och så kan vi testa och bara laborera med de här olika egenskaperna för att se hur animationen ändrar sig. Ja, den håller på att stoppa. Ibland jag använder Chrome som webbläsare och ibland vill inte Chrome vara snäll. Så, stop now. Kom igen. Jag dör den. Så, och så kan vi ändra något här. Det tar 4 sekunder säger vi. Och så kan jag göra cirkeln lite större tycker jag. Nej. Spara. Och så kör vi. Inga större ändringar. Då får vi en större cirkel och sen den rör sig mycket snabbare. Allting styrs av storyboarden och animationen här. I
och det objektet. Spännande va? Men då är vi igång med animationer. Det var exempel ett. Exempel två. Vi såg lite att du måste kunna kontrollera storyboarden. Och det är klart det finns enkla, checka, inbyggda kontroller för att styra din storyboard. Vi såg redan en förhandstitt på det i exempel 1 eftersom jag var tvungen att dra igång den. Och det gjorde med Canvas Loaded att det skedde på automatik. Det krävdes ingen interaktion av användaren med min animation. Det var bara att när sidan eller Silverlight-applikationen har laddats så börjar bollen att studsa. Men i exempel 2, det är en upprepning av exempel 1 förutom att jag har lagt in lite knappar och sånt för att kontrollera. Så att användaren kan styra hur animationen beter sig. Så tittar vi på exempel 2 då. Och det var ettan. Då släcker jag ner den. Exempel 2. Så. Och vi ser i början här. Är nästan samma. Jag tycker det var lite långsamt den. Vi ändrar den till 5 då, det blir lagom. Den här delen av koden är exakt samma. Vi har en canvas, textblock som är lite text. Och bollen ska röra sig nedifrån den vänster uppåt till höger. Att det ligger i canvas resources. Så har vi vår boll. Ja, det var snyggare men den var större tyckte jag också. Gör den lite större. Så. Men sen har vi en stack panel. Först var det i canvasen med den. Och så har vi en stack panel i canvasen. Och i stack panel har vi en, två, tre, fyra knappar. En som börjar animationen. En som ska pausa animationen. En ska så återuppta animationen, det vill säga resume. Och en kan stoppa. Så då har vi de här fyra grundläggande kontroller som vi behöver. Och de är jätteenkla att dra igång. Jag har bara gjort en knapp för varje. Och så kopplat det till klickhändelsen på knappen. En animation begin, pause, resume, stopp. Rätt så logiskt. Och så texten på dem är begin, pause, resume, stopp. Ja. Och så byter vi till det som är, egentligen skiljer sig. XAML-filen, det enda som skiljer sig är att vi har en stack panel med fyra knappar. Och sen här har vi de här fyra. Och så ser vi hur enkelt det är. Det är min storyboard begin. I begin-händelsen. Eller metoden. Pause. Min storyboard pause. Resume och stopp. Och så typiskt IntelliSense. När du börjar skriva storyboard. Det är bara välja den du vill ha. Paus och så vidare. Eller hur? Jätteenkelt. Ja. Men då kan vi testa den här. Men nu genom att anropa och skapa lite händelser och fånga dem så kan vi ge användaren möjlighet att styra vår animation. Och det är inte ovanligt. Jag börjar. Kan pausa. Pausa där. Resume. Och den börjar där den stoppar. Och sen stopp. Och då ser vi att om vi kommer ihåg i mitt objekt. Om ni undrar. Om ni tänker efter. Jag hade satt att startpunkten i canvasrymden var 30-30. Men sen när jag drar igång animationen. Då var det någonstans ner till vänster. Jag kommer inte ihåg exakt. Ja, då hoppar den ner till vänster. Boop. Eller hur? Och paus. Och resume. Och sen stopp. Och så går den tillbaka till ursprungsläget. Ja. Då börjar vi komma någonstans. Vi har animerat en punkt. Och nu har vi tittat på storyboarden. Hur vi kan styra med användarens interaktion även. Så fortsätter vi att titta på de här. Men nu kan vi... Jag stänger den här också. Amen. Så.
går vi vidare och tittar på nästa animationstyp. Och då är det color animation. Det vill säga att vi ska använda den här för att animera en färg, ändra färgen på något sätt. Då är det exempel 3. Jag ska ta upp. Där. Och i exempel 3, som kommer så småningom här. Nej, bromspunkt där. Det kanske är enklare att först jag kör den. Och sen efter jag har kört den så kan jag gå igenom koden. Det blir enklare kanske att få en förståelse för vad jag pratar om. Lite kod i bakgrunden här. Vi kör igång. Så. Och så ser vi att färgen fades in och ut där. Så att vi har en rektangel och stoppas den. Jag kan vänta, ladda om den. Så, börjar med gul och så blir det blått. Och så vi ser färgen på den suddas ut. Hej, nu trycker jag fel. Men som sagt, vi går tillbaka, vi sätter den fungerar. Den fader ut från gul till blå. Och color animationer är rätt så lätt att förstå, tycker jag att de flesta skulle tycka. Jag har en rektangel med också. Ni kan laborera med den och sätta lite egenskaper och lite interaktion på den. Det här exemplet. Om ni vill. Och den är blå. Och det är bara att hjälpa till att se hur den försvinner när den här bakgrunden. Och då är det bakgrunden på själva stack panel som jag håller på att ändra. Och beginning time är 0,0. Det vill säga den börjar när den här dras igång. Och target name är my stack panel. Vi ser att den matchar där. Oj, fel. Där. Namnet på den är my stack panel. Och target name in my stack panel. Och sen target property är panel background solid color brush punkt color. Det vill säga färgen på bakgrundspanelen. Så. Och sen återigen som vi hade med punkt från och till. Nu är det från en färg till en annan. Och så hur länge det ska ta? 8. Det gick ut så långsamt. Det gick ut till 5. Och så kan vi se som jag visade förut. Den blåa försvinner. Blåa rutan menar jag. Lite snabbare. Ja. Checkt. Alltså nu är det inte där. Men vi kan även ändra att den går till något annat. Ja, komma på något bra orange. Så. Och så kör vi igång den. Och nu kommer det gå från gul till orange. Och den här blåa fyrkanten kommer att sticka ut. Där. Ja, det är ingen stor. Jag som är lite halvfärgblind, det är knappast att jag märkte att det hände något, men jag tror det gjorde det. För nu är det orange. Vi kan se dem där. Ja, men då har vi tittat på en animation med färg animering. Vi fortsätter. Inte oväntat så tar vi nästa som är double animation.
Ja, då använder du den för att animera en attribut som är en siffertyp, typ en dubbel så. Och då är det exempel 4. Close. Och så sa vi 4. Återigen, jag kör den här. Tycker jag är säkrast. Ni kan få en bättre bild av vad jag pratar med koden. Om jag visar vad den gör först. Oj, man blir nästan snurrig i huvudet. Då har vi en rektangel som blir stor och liten igen, eller den går från ursprungsstorlek som är liten till något som är stor och tillbaka igen i oändlighet. Den här repeat behavior. Ja, men nu ska vi kolla hur vi åstadkommer detta. Stack panel återigen. Jag verkar förtjust i stack panels. Och så har jag en rektangel av chokladfärgen. Också förtjust i choklad verkar det som. Och sen en fyrkant som är 100 bred och 50 hög. Och sen i Stack Panel Resources som vanligt, där lägger jag mina animationer och storyboard. Så har jag en storyboard och en double animation. Begin time är direkt, det vill säga 00. Och den går från 100 till 500. Och så objektet som ska påverkas är min rektangel som jag hade deklarerat ovan där. Och property är width. Och auto-reverse true. Repeat behavior forever. Auto-reverse innebär att den gör det. Det vill säga, den animerar från 100 till 500 och sen automatiskt går tillbaka. Och här ser vi även, som jag sa, att du kan använda många animationer samtidigt på ett objekt. Och jag börjar öka svårighetsgraden här i de här enkla exemplen. Att nu har jag två animationer. Den första är den som animerar bredden, det vill säga target property width. Och den andra är target property height. Animationen också börjar 00 och den går till 50 till 250. Och vi ser att båda från och till är en faktor 5. Det vill säga 100 till 500 är 100 gånger 5. 50 till 250 är 50 gånger 5. Och då får du den här jämnheten i hur den ökar sig i X och Y-led. Och så har vi två animeringar på samma objekt. Och båda två har auto-reverse, true och upprepas i oändlighet. Och så om vi kikar i den. Har vi bara vår vanlig My Storyboard Begin som anropas där i den loaded start animation. När stackpanelen är laddad så anropar vi händelsen start animation och i den så anropar vi storyboardens begin. Så att den drar igång. Den dras igång direkt när själva Silverlight-applikationen har laddats i webbläsaren. Och så kan vi skoja till det. Den var rätt så symmetriskt. Men om vi gör bara så. Så vi kan se hur den blir lite osymmetriskt. Den här animeringen, eller dubbelanimering. För vi gör en dubbel-dubbel. Två dubbla animeringar. Och nu blir det inte lika symmetriskt. Eller hur? Men den gör precis samma sak. Ja. Det var en double animation. Och hoppas jag nu att det börjar känna sig rätt så självklart hur man gör. Vi tittar på de här tre olika varianterna. Point, color och double. Och det enda som skiljer dem åt. Alla använder storyboards förstås. Vilken attribut de påverkar. Annars är syntaxen och sådant rätt så likt. Så kan vi gå vidare till keyframes.
När ni tittar i boken så finns det ett antal keyframes. De fungerar på ett annat sätt och med hjälp av dem så kan ni göra lite mer avancerade. Jag visar ett exempel och så kan ni hitta väldigt många på nätet förstås om ni kommer på något väldigt käckt och fräckt att göra. Och keyframes-varianterna finns för alla de här double point och color. Det vill säga du har double animations, point animations och color animations för att manipulera alla attribut i ett objekt. Och då väljer du lämpligt. Men med keyframes så fungerar animationen på ett annat sätt. Eftersom du skapar några nyckelramar i en storyboard där någonting sker. Och då kan du få acceleration och fart och så vidare på ett annat sätt i din animation. Det måste inte vara den här linjär animering heter det. Förlåt mig, lite taskig svenska där. Ja, men då sitter jag på exempel 5 där jag använder keyframes-animationen. Jag kommer inte ihåg i huvudet vilken, om det var point eller double, jag valde att visa just för den. Men det ser vi strax här. Så tar vi close solution. Och då var det 5:an då. Ja. Och den här gången har jag även slängt in en bild, säger jag, för jag ser en image map där till höger. Kör den först, så kan vi prata om den sen. Jag tror jag lägger till bilden i den här bara för att visa att du kan animera och hålla på med något annat än just rektanglar och cirklar och sånt. Men det är undervisning och föreläsning, så det är ganska enkelt. Och då ser vi på bilden att jag har gjort en mouse over enbart. Och i mouse over så ändrar jag bildens storlek där. Så varje gång jag går över så blir den större och större och större. Men jag tar inte tillbaka det så den blir stor, väldigt stor. Och sen den här keyframes. Jag klickar här. Zwing. Du får att den accelererar ner och så studsar upp. Lite mer avancerat. Jag tror jag har tagit det till exempel jag hittade på nätet och anpassat lite. Om jag minns rätt. Jag tyckte den var rätt så. Ja, nu kommer den här bli så stor att det blir bara en pixel snart. Ja. Nu tittar vi hur vi har gjort. Så. Ja, jag har gått ifrån min stack panel så nu har jag lite grid. En grid med två rader och en kolumn. Höjd på raderna är auto. Vi ser row definitions där. Och sen är det i grid resources istället för stack panel resources. Jag lägger min storyboard. Den finns där. Som heter my storyboard. Och så har jag var är musen? Där. En double animation using keyframes. Då ser vi att jag har inte en vanlig menu med keyframes. Och jag säger vilken storyboard. Förlåt. Vilken objekt min storyboard ska sikta in på. Och då är det den här rectangle. Som studsar som heter my rectangle. Ser vi där. Och target property är höjd. Så det är höjden på rectangeln som vi leker med. Och den här. Allt den gör är återställa den. Från början. Värdet blir 30. Och återställer key time. Eftersom nu jobbar vi inte med duration i en rakt i linjär. Vi har de här keyframes. Och en spline animation är den som skapar accelerationen. En spline double keyframe. Och du sätter den 0,0 och 1,0. Och värdet 300. Och hur mycket tid den ska ta. Och då är det 0,8 sekunder. Så det går rätt så sagt. En sekund kan vi säga. Och sen spline double keyframe den. Keyspline .1.21 och 0010. Värdet 250 och den tar 1,5 sekund. Då är det den här studsen i slutet. Och då är det bara att laborera med de här olika. För att testa hur de fungerar. Och alla de här keyframes finns lagret i själva double animation using keyframes. Och de här fungerar ungefär likadant. Om du skulle få göra det med point animation eller färganimation. Så keyframes finns för alla varianter.
Och sen har vi själva dekorationen till rektangeln. Och så får vi en smygvisning här på en transformering som är sista exemplet där jag visar alla. Och transformering, det finns fyra sorter som är mycket enklare. Och vi kan bara snabbt titta på det när jag pratar om det på riktigt. Vi får bara image, render transform och en vilken transform variant. Scale transform ger den ett namn. Ha en händelse kopplat till bilden som är min bild, mouse enter. Och så hoppar vi hit. Det här vi klickar på. När vi klickar på rektangeln så får vi den här studsen. Eller fallandet rektangel och studsen. Och börjar animeringen där. Med keyframes. Och här ser vi lite kod. Namn på min transformation. Och scale x. Jag ser att jag skalar den. Med 25%. Varje gång musen förs över bilden. Om man skulle snygga till det så skulle ni även skapa en mouse leave där man skalade tillbaka, eller hur, så att inte bilden blev oändligt stora varje gång, eller fortsätter bli större för varje gång man för musen över bilden. Och nu har vi sett hur koden fungerar och allt det här kan vi titta på en gång till. Så de här key splines anropas när jag klickar här. Så varje gång jag klickar där så anropas den. Och vi ser att bilden eftersom är en grid, den ligger sig under i andra raden i kolumnen här. Och sen när musen går över då transformerar jag bilden. Jag ändrar den i X och Y-led med 25%. Doink, doink, doink. Ja. Så snart är den väldigt stor. Ja! Då har vi sett ett exempel med keyframes också. Och då är det bara fel. Där. Då har vi sett keyframes. Och nu har vi gått igenom alla animationer som jag tänkte gå igenom. Vi har gått igenom alla typer och även en keyframes-typ. Och sen när man ska göra, om man säger hur gör man animationer på riktigt, eftersom de är enkla exempel. Så vi ska lära oss. Jo, på riktigt har du en blandning av alla förstås. Du använder både färg och punkterna och dubbelattributerna på saker och ting. Och så kanske även keyframes för att få en viss ordning och mer avancerade, du vet, hastighet och studs och sånt där annat i rörelsen. Men den sista biten är också att du vill förvränga bilderna eller objekt på något sätt. Och det såg vi en snabb titt på. Och då heter det just något annat. En animering. Det heter en transformation. Att du, ordet transformation på engelska, det innebär att du gör om ett objekt. Gör om någonting till något annat. Och så kan vi kanske tänka på det. Att vi förvränger ett objekt så att det blir ett objekt. Och där var jag lat och skrev andra post istället för andra position. Det var lite snabbt där. Men i första, de fyra vi har är Translate, Rotate, Skew och Scale. Det är de fyra transformationssätt man kan välja i Silverlight. Och Translate innebär att du ändrar position på ett objekt. Rotate, att du får ett objekt och roterar runt en mittpunkt en viss del. Rotationen kan fortsätta så att det snurrar. Men du kan bara få någonting att vrida sig. Roterar. På något sätt. 45 grader eller 180 eller vad det nu är. Skew. Du kan vrida ett objekt i X och Y-led. För att få den att förvränga sig. Och sen scale. Det var den vi såg på bilden i exempel 5. Där du kan ändra storlek. Du kan ändra storlek på X och Y-led. I exempel 6 så hittade jag väldigt käckt. Jag har fått några mail om redan nu. Folk som ville ha som i Mac OS X. I Mac OS X så har du en toolbar längst ner, en dock som det heter. Och när du för musen över så blir en viss ikon stor och sen när musen går ifrån så blir den mindre igen. Så när du för musen över så zoomas den in, den förstoras. Och sen när musen försvinner från ikonen så går den tillbaka till ursprungsstorleken.
Och så har jag hittat lite kod och visar. Det krävs inte mycket för att få just en sån att fungera. Så tittar jag på alla fyra transformationer plus en liten macOS dock-exempel. Typ. I exempel 6 här. Då ska vi bara stänga femman. Där. Close solution. Och så sista här. Exempel 6. Ja. Jag kör den först. Och ser återigen en grid. Jag gick ifrån mina stack panels. Kommer. Jag tar bort femman här. Oj. Nu har vi massor grejer. Ursprungsläget för den här var att vi hade fyra fyrkant som är samma som den här första. Så en här, en här, en här, en här. Men den första bruna är roterat. Så istället för att fyrkanten har en platt sida rakt upp så har jag vridit den med 45 grader så att spetsen står upp. Och sen den i mitten, ni ser att jag har skalat den så den blir mycket större. Faktor 2 eller 4 eller någonting. Ja. Och sen den här har jag förflyttat, det vill säga translate. Jag har flyttat den från ursprungspunkten till en annan punkt. Och sen den här sista längst till höger är skewed. Jag har förvrängt den i X och Y-led, den här fyrkanten. Och sen har jag även där bilden. För musen över blir den stor, musen ut så blir den liten. Stor, liten. Och då kan tänka sig en rad av de här så får du den här fräcka effekten. Och sen är musen över den här extra så börjar den snurra som ett hjul trots att det är en fyrkant. Ja, hur gör vi dessa? Nu får vi lite mer roligt i den här. Ja, titta på koden då. Så, en grid, två rader, fyra kolumner. Good resources har vi vår animation, double animation. Och target name är my transform. Och vad säger vi? Aha, det är lite konstigt. Jo, vad har vi gjort där då? När vi går ner här. My transform. Det är den här blåa cirkeln. Och vad jag har gjort då, då har jag, som är lite käckt, att jag har blandat både en transformation och en animation. Jag animerar en transformation. Transformationen är den, jag ska försäkra mig om vilken det var, cornflower blue. Ja, det är den blåa som snurrar det. Och när vi klickar på den så börjar den. Och det är start animation. Och animation, vad gör den? Jo, den siktar sig på angle-attributen och av transformeringen. Och då är det av typen double. Och den ska gå från 0 till 360. Det är 360 grader i en cirkel. Och den ska ta 5 sekunder och snurra runt. Och så upprepas i oändlighet. Och transformationen. Där. Jag sätter bara ursprungsangle är 45. Så den börjar från 45 och så börjar snurra. Och center på den är 50-50. På rektangeln. Så det är mitt snurret i mitten där. Eftersom den är 100-100 i höjd och bredd. Själva rektangeln. Så den här andra raden. Har vi bilden och den blåa. Men de här fyra första rektangel är de fyra som är överst. De. Ja, och sen så är första har en rotate transform. Ja, det är den som får den att rotera. Och vi ser i ursprung så är alla 100 gånger 100. Och den roterar sig 45 grader så vi gör spetsen uppåt. Inget spännande så. Nästa är en scale transform. Det blir faktor av 3. Står istället för 100 gånger 100.
Då blir den 300 gånger 300. Då såg vi att den var väldigt stor. Och sen den tredje hade förflyttat sig, translate. Så istället för den platsen den får i grydden så förflyttar den sig till x och y platsen 250. 250. Och sen en fjärde är vi vreden. X45 och Y30 och blir skewed. Vi förvrängde den, det är vreden. Sista, det blev den som är en längst upp till höger. Jag kan köra dem igen. Så ni kan se. Spetsen uppåt, här är den som är scaled, jättestort. Den här rosaaktigt är förflyttad och sen den här stora är förvrängd. Och det är de här fyra vanliga rektanglarna. Men egentligen var alla lika stora som den här längst till vänster och med plats i den uppåt från början. Men med transformeringen så gör vi om objektet. Och sen här är den vi har pratat om som är en transformation som är animerad, som den snurrar. Så bra så. Och sen den sista ska vi visa i koden är den. Bara stoppa. Nu vill den inte. Kom igen. Snälla, snälla. Så. Snart. Så. Den sista, där är bilden. Då har vi en scale transform. Att vi ska ändra. Allt det handlar om egentligen är enkelt att vi ska bara skala om bilden. Då har vi två händelser kopplat till den. Mouse enter och mouse leave. Och sen positionering. Och sen det som är, får det allt att funka är koden bakom. Och som sagt, här är länken till ursprungsexemplet. Där uppe. Vi skapar en storyboard. Så han kallar för home timer. Ett int av minus ett. Och en boolean för mouse over är false eller inte. När de här är deklarerat i klassen. Och så när sidan laddas så skapar vi en ny storyboard. Vi skapar en timer för den här home timer. Duration, time span, millisekunder där. Och sen en händelse för att hantera när den är klar. Och sen vi börjar timern när sidan laddas. Och sen start animation har med den andra att göra. Oj, nu har jag tappat musen. Och vi ser home timer här. När vi för in musen över bilden om mouse enter här. Vi kollar att sender är korrekt. Mouse over true. Home dir är lika med 1. Och så timer när den dras igång. Den skickar home dir, home scale, mouse over och home timer. Och här sker adjust scale. Den här anropet. Och så backar den utifrån vad den är för storleken. Och så igång den. Och så returnerar jag. Så det är ett smidig checkkod. Som skapar den här. Och du pratar om totalt. 20-25 rader. Jättekäckt. Och sen att du vill göra är upprepa koden. Om du har ett gäng såna här ikoner eller bilder. Och så gör det. Lite mer avancerad kod att byta i. Där i slutet. Men det är alltid bra att avsluta. Med lite mer att bita i efter man har gått igenom grunderna, tycker jag. Ja. Ska vi se. Jag avslutar den.
Vad ska man göra nu? Ja, jag tycker mål för den här modulen. Att ni ska testa och experimentera både med animationer och transformationer. Som jag visade i sista där, du kan kombinera att animera en transformation och så vidare. Och sen genom att kombinera dem så skapar du en helhet. Och då gör det nästan att sitta ner och tänka ut vad ska jag göra? Vad är tanken bakom min storyboard? Och så då lägger du till färgerna och animationerna på något vettigt sätt. Ja, lycka till med detta och kom igång med transformationer och animationer i Silverlight. Och så hörs vi och syns vi.